Det absolut viktigaste kanske är att man bygger en miljö där alla trivs, där det är tillåtet att berömma varandra, där det finns mycket glädje. En miljö som inte hindrar utveckling. Hur gör man det då? Genom att skapa den här miljön sakta men säkert med ungdomarna och även med de vuxna, så är det viktigt att ha den här miljön. Och det gäller framförallt att du som ledare föregår som ett gott exempel och uppmuntrar mycket, ger feedback, ser alla och ger mycket beröm och skapar självförtroende. Har du några praktiska exempel på hur man kan tänka, hur man kan göra? När man är på väg till en träning och så tänker man så här, ja, men jag känner mig själv kanske inte så glad idag. Hur gör jag för att ändå lyckas ge det jag vill till barnen eller ungdomarna på träningen? Jag tror att många gånger när man känner just så här att man måste åka och ha en träning, så är det viktigt att byta ut det ordet måste mot jag vill. Och ju mer hjärnan hör att man vill åka till träning och träna andra, så då köper den det. Och jag vill och jag ska, och nu gör jag det.